välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Hej på er! Nu är det dags igen, som Hoppa Kaos en gång sa. Jag har fått en avi att jag hade ett paket låg. Och då inte hämtat det. Och jag sa, det har jag inte. Och hon där nere, jo du har det faktiskt. Jaha. Det är en sida upp står det här. Nu kör vi den här sidan upp. Och jag har ju ingen aning om vad det är, och det är samma varje gång. Oj, vad packchips. Oj, oj, oj. Hej Linus, hoppas det är bra med dig och Britta. Min hobbyhörna måste röjas och så behöver jag göra mig av med lite saker då jag hittade denna byggnad. Så tänkte jag att den här ska Linus få, så jag lagade upp den. Sen så inredde jag den, sen skulle det passa Mercedeskungen. När du packar upp den så förstår du vad jag menar. Ta hand om den. Obs! Ta det försiktigt när du packar upp den. Frigör så mycket det går och sen varsamt lyft i kartongremsorna. Det finns en liten bonusgrej också. Jag säger inte ditt namn, för jag brukar inte göra det. Vad kan det här vara? Oj, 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 oj. Jag tror jag vågar lyfta så här. Nej, jag måste frigöra lite först. Jag ser att det kan vara så att de har misshandlat den här lite i... Han har packat väldigt bra. Men jag tror att de har... Nej. Vad är det för något? Är det paket? Nej, det står ju Linus på den. En batterieliminator, som det heter. Oj, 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 oj. Jag är försiktig här nu och tittar vad som är. Nej, det borde vara tomt. Nej, titta. Oj, är det en sån skoputsgrej? Nej. Jo, det är det! Jävlar, vad frän! Sån har inte jag. Aldrig haft. Det var nog det. Jag måste kolla varje gång, i och med att jag vet ju inte vad det skulle kunna vara. Men... det här var ju så främst. Och här är ingenting i den här. Den där är någon bit som jag tror kan ha lossat ifrån. Vi ska se. För jag tror inte de hade varit så snälla mot paketet. Ja, hon där nere är ju snäll. Men jag tror inte de brevbärarna. Jag måste kolla så ni är i bild. Så det är bild. Skapligt i bild är vi. Bilhallen, svarta MBSK, silver MBS-klass, gråa MB350SL, husbil, Mercedes 207D, bruna Mercedes 190D. Oj, oj, oj. Här står det en Vespa. Det här tar en stund. Men jag vill inte förstöra någonting. Jag tror jag ska klippa det där istället. Klippa, klippa, klippa! Så att jag inte har sönder någonting. Ja. Det gick ju så enkelt. Åh, herregud vad främt. Jag ska säga som min mormor. Då tror ni att jag vill att jag är religiös. Nej, en bil har tippat in där. Ja. Åh, vad främt. Vad främt. Går det att lyfta locket, tror ni? Ja, det gör. Ska vi ta och ställa ordning lite här inne? Jag ska nog ta lite kladd. Eller kladd heter den inte, men det är en gubbe, han är ju ramlad. Jag ska ta lim. Jag har faktiskt en modellbilslim. Jag kan ta det och sätta dit. Det kanske var jag som stod där inne. Alltså, vi måste ju ha en skärmkabel.
En skarvkabel måste vi ha och så måste vi ha jämnt underlag här. Jag städar lite här och så återkommer jag. Välkommen till Linus Mercedes AB i Bettna. Jag ska snygga till lilla farbror, han har ramlat där inne. Jag ska snygga till det där, limma tillbaka lite. Sån här husbuss där, en T1 heter de. Det har jag haft faktiskt. Alltså, shit vad fränt. Och med en liten lampa där inne. Ja, det här vet du. Här skulle jag kunna se och titta på hela kvällen. Åh, vad fränt. Tack så hemskt mycket. Jag är lite målad ska jag säga. Jag kommer att sitta och njuta av det här själv nu till en kvällskopp kaffe. Jag har svetsat en ram idag så det passar bra. Tack, det här var... Det var storslaget. Gud vad glad jag blev. Tack, tack. Ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade, hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö.